jävla dålig kompis. Ja. Jag är dålig kompis. Jag tycker det. Nej, jag. Det är inte min kompis kompis. Det ser vi Kent som en sorts norrländska kompis. Hoppas det här kommer till Youtube. Det gör det, det kom med precis tror jag. Karl-Oskar, om du vinner mot honom, du får 300 spänn av mig. Vad måste jag vinna? Ja, alltså du får det på riktigt. Du tror att du får betala så att du verkar motiverad. Jag kan inte kassa i det. Ja, det är bra för sig. Nej, du måste säga det när det händer. Fan, god lilla var kort. Aj. Aj, aj, aj. Lite optimistiskt. Man måste försöka. Det är bara att säga, tänka, vad hade Daigo gjort? Och sen håller man DB. Det hade inte Daigo gjort. Daigo hade varit mors eller? Precis. Medan Anakin, han är fan. Han har ju mix-up of God. Anakin, han är så här. Han är respekt som en teknisk komponent. Alla andra är lux. Autotune är ju bäst. Det är därför han är bäst. Så hade inte Daigo gjort. Hans andra. Kom igen, du får inte 300 spänn! Sörlin säger att den här matchen är 10-0. Det är vem då? Det är innan Daigo kom. Men du är inte, Daigo, så 10-0. Man kan jobba jävligt. Jag försöker. Det är just när man har examensarbete så kan man göra hur mycket som helst. Så är det bara att det är så. Det borde få vara så. Det är nice. Jag har inte kört sommar.